Ja, då är jag tillbaka och ska se till så att jag får iväg min display där. Jo, men nu har jag inte kollat runt. Jag minns knappt vart jag var någonstans. Eller vad jag hade för tankar. Jag kunde ju ha kollat på mitt gameplay först, men jag var sugen på att bara fortsätta. Och så här var det ju back in the day. Man hade inte ett gameplay att gå tillbaka till, utan man fick antingen ha ett anteckningsblock där man skrev upp grejer, eller ja, bara förlita sig på sitt minne. Som sagt, jag har aldrig varit särskilt duktig på det här spelet, utan bara spelat det som rent nöje. Alltså själva grejen med att bygga en stad, liksom bara det var kul. Men ja, nu vet jag inte varför jag gjorde så. Jag skulle inte bygga i såna här fyror. Alltså den här trafikstockningen här är ju inte att leka med, men jag gör en liten park där. Ja, i mitt förra gameplay så sa jag att det här spelet lämpar sig bra när man dricker kaffe. Det funkar lika bra med vin faktiskt. Än så länge. Det är sommar så det hör till. Spela lite gamla spel och dricka vin. That's what it's all about. Men jag hade en tanke om att bygga ut järnvägen och ha den ner till industrin på något sätt. Jag minns inte tanken med det nu. Ska vi se. Jag kör mina parker. Jag kommer ändå få bygga park runt här, för jag ska inte bygga någon bro i den här lilla dammen. Men det måste nästan ligga ett bostadsområde här, känner jag. Du får nog göra det. Sätter det bara sådär mitt i. Hur gör jag med vägen då? Kan jag ha ett där kanske? Jag struntar i parken nu och är slös. Ett där. Så. Ja, just det. Jag får nästan ha någonting där också. Fortsätter köra min. Mina killgissningar med hur de där staplarna fungerar. Så. Sen min son ska ha lite svårt att somna ikväll, så det kan hända att han vaknar till. Ja, jag går plus. Nu är det 100% på allt. Jag kan fortsätta ha det så länge jag går plus, tror jag. Tänker jag. Vi kör på det. Men jo, jag tittade ju på polisstationen. Det var det. Hur var det såg ut där? Om vi kollar min map med crime. Den var ganska låg över mig. Där. Den är hög där jag har polisstationen.
och de har inte tillräcklig täckning där då. Då ska vi se. Vart har vi polisstationen nu då? PD. Där. Det är här någonstans. Det är högt. Ska man bygga en liten polisstator eller? Hur ska jag tänka då? För att de kostar ju pengar också, men jag måste nog ha en till. Det är ju så va? Jag vet inte hur jag tänker här riktigt. Jag vill ha järnvägen på något sätt. Den också ska gå förbi. Jag börjar fundera på vad jag ska göra med järnvägen. Den går därifrån. Jag tyckte jag såg en lösning för den tidigare. Men vad det var för lösning jag såg, det vet jag inte. Jag måste... Kanske om vi gör lite... Kör väldigt random, kanske. För här kommer jag inte vidare. Jag kan inte bygga en järnväg genom borgmästarens hus liksom. Hur har jag tänkt? Där är parker. Där kan jag ändå inte göra någonting. Ah, jag har plottrat in mig. Här kommer jag igenom. Här, jag får bygga den runt sjön på något sätt sen. Men jag vill ha ett zoo där också. Just det. Jag behöver lite... Behöver vägen runt där. Väg där. Det är lika bra att bygga ut så jag vet, så jag har koll på vad jag gör. Så var jag. Och jag ska bygga mina commercial buildings. Nära sot. Såklart. Jag ska ändå köra två där. Nej, jag kan inte två där. Så gör vi. Yes, nu har jag frågat om råd på Facebook också om vad alltså det här betyder. Så det är commercial 3 upper. Femman är den, det är en skyskrapa typ. Men vad betyder det? Där har vi... Här är det är låghus liksom. Och här har vi... Är det hur många våningar det är? Det kan vara hur många våningar det är. Okej. Okay. Upper... Kanske att det är awesome att bo där. Ah, ja, skitsamma. Jag ska inte... Jag får kolla vad folk har svarat sen. Kanske får jättebra svar på det.
Jag kommer ihåg att anledningen att jag tröttnade och fortfarande tröttnar på SimCity är när the shit hits the fan. Alltså när ens resurser tar slut. Om man vill bygga ut, om man får lite pengar per år. Plötsligt sitter man fast liksom. Säger jag, bygger ut min järnväg. Men samtidigt så är det ju det. Sing, would like to build a branch office in this city. I hear that they offer low interest loans for city improvements. Sounds like a steal, I mean a deal. Yeah, sure. Men där kan man börja kanske. Bank. Ja, den ska ju vara i... Vi har ju banken bredvid polisstationen. Jag tänkte först i ett commercial district, så det kanske i och för sig är bättre. Men... Ja, vi har den. Vi kan ha den här bakom. Så. Så antar jag att man kan låna pengar där då. Welcome to SimCity Savings and Loan. We are happy to offer to low interest loans to those who wish to improve our community. Payment will be 500 per year for the next 21 years. Yes, I would actually. Om jag får att man nu gör det. Ha. Check the map and make sure police stations are distributed so that they provide overlapping coverage in high crime areas. Okay. Men jag skulle bara kolla om, för om jag trycker på en sån här gissar jag att det händer. Jag tänkte bara att om den är avslagen helt, jag vill ju att det har risken att saker ska hända liksom. Men jag vill inte starta dem. Där. Back. Yes. Okej, så nu har jag pengar. Special income, vad är det då? Det var så, det var inte så. Just det. Ja, men om vi drar ner till 95. Jag vill aldrig sänka de här för mycket för att jag vet inte riktigt vad jag gör. Helt enkelt så att jag kör lite easy peasy med dem. Väg ska jag bygga. Nu går det väldigt långsamt. Jag undrar om det är för att jag dricker vin kanske. Nej. Det är för att jag ska försöka ha lite koll på vad jag gör. Okej. Okay. Ja, jag vill ha järnvägen runt där. Det är lika bra att jag kör det. Om det är det som drar ner på. Drar ner på trafiken så är jag bara nöjd. Vi ska ha ett järnvägsspår som går hela vägen till kärnkraftverket.
Det tycker jag är viktigt. Så kommer tåget åka in där och explodera. Sen är det kört. Nej, jag funderar på att faktiskt spela det här spelet mer eller mindre till the bitter end, eller tills jag märker att jag liksom fullkomligt fastnat med mina resurser. Jag måste ha lite koll på min fire department också. Okej, vänta nu. Hur ser det ut nu? Ja. Det är någon täckning där, så jag får bygga en sån till. Men det var den här. Det är fortfarande högt där borta. Alltså, det blir många utgifter. Hur var det med fire department nu då? Det var väl det. Ja, det vet jag egentligen. Det är ju, de täcker inte här uppe. Så det måste jag göra. Sätta en. Ska vi se bara. Jag blev lite nyfiken på. Det var någonting som blev ett sjukhus här. Som nu har blivit någonting annat. Okej. Men jag tänker att vi har en fire department där. Och elledningar. Där. Det är lågt markvärde här, vill jag veta också. Där jag befinner mig nu. För att de är så... Såna låga hus där. Ja, det är det. Tror jag. Det är det ljusgröna. Det är väldigt högt där vi... Säger folk så. Det är, folk gillar mig mer och mer. Det är fantastiskt. Det är fortfarande... Nej, nu är det huspriser. De har jobb nu i alla fall. Skatterna gillar de inte. Lite förorenat. Men trafiken är fortfarande inte ett jätteproblem. Eller det har gått ner. Det kanske har hjälpt så som jag har tänkt. Har jag några fler presenter? Nej, okej. Vad är min nästa grej då? För det här är ju också mycket ett waiting game. På så sätt att man väntar på att året ska ta slut ibland. Jag är inte helt konsekvent i mitt stadsbygge, tänker, men det var då det blir väl jättebra. Eller det vet jag inte om det blir, men som jag sagt tidigare så har jag ju inte koll på någon särskild strategi. Jag har bara fått för mig att inte bygga industrier in i bostadsområden. Just det, jag borde ha en polisstation. Typ här uppe någonstans. Ska jag verkligen göra det? Det kommer ju kosta per år. Crime. Det är där alltså. I hörnet. Nej, men egentligen...
Det kan väl, jag kan väl ha ett kriminellt område. Det får liksom bli min lilla förort som jag inte bryr mig om. Så spelar jag lite som vilken politiker som helst. Här kan vi göra ett litet parkområde. Okej. Men med tanke på att jag tagit ett lån så är det inte så farligt minus jag går ändå. Jag går i minus ändå. Det är på grund av lånet. Men nu vet jag inte riktigt vad jag ska göra liksom. Jag kan ju sitta här och fundera på det ett tag. En hamn kanske jag vill ha. Vad kostar en flygplats? Det hade varit coolt. Nej, okej. Okay. Ja, men en hamn. Det bränner ju resurser. Ska jag verkligen ha en hamn? Det är klart jag ska ha en hamn. Men hur smart är det att bygga det nu? Ja, i och för sig, jag behöver ett nytt industriområde. Ja, men jag tror jag gör så. Vänta, om jag börjar med järnvägen så att jag har den. Jag vill ha liksom så att folk kan commuta till sina jobb. För jag tror på sånt. Både i spelet och IRL. Det är så där. Så jag är dum i huvudet som bygger en hamn för 5000 spänn nu, men jag vill kan jag bygga den där? Nej. Kommer båten ut där ens? Så det skulle vara så jävla korkat om den inte gör det. Men. Här vill jag ha lite industri. Det får bli lite Hisingen. Över det. Det är schysst mot naturlivet. Vart har jag min närmaste police department? Där nere. Jag ska inte bygga någon police department nu. Jag ska återigen ha lite bostäder nära. Ändå ett par så att folk kan ta sig till jobbet. Det är omöjligt annars. Ja, det går bara en järnväg däremellan. Ja, korkat. Men i och för sig, det kan det göra. Det ser ut som ett koncentrationsläger. Faktiskt. Fruktansvärt. Det här blev inte snyggt. Så lite elledningar. Hur mycket, alltså jag kanske behöver ett nytt kraftverk snart också. Ah, ja. Jag tycker faktiskt inte att musiken är tröttsam. Den har bara satt sig i hjärnan på mig nu så att den är som en härlig matta av
Ja, de har inte, jag har inte byggt el över där. Så. Alltså jag, som jag sagt tidigare, så älskar jag ju enkelheten i det här. Det är bara typ dra dina ledningar så det är klart, höll jag på att säga. Är det det? Där slocknar. Ah, jag ska göra någonting galet här nu. Nu har jag ju det här tåget som går in. Alltså det ser ju så fruktansvärt ut. Så här mycket räls har jag inte byggt någonsin i SimCity. Det är ju det att på ett sätt fattar jag inte rälsen, för att vägen förstår den ska liksom gå förbi byggnaden för att den ska börja byggas, men rälsen känns som... Why don't you build an amusement park or a casino for your city? Amusement park will attract people to the nearby zones, while the casino will bring more money to the city. Det är klart att bygga ett casino. Nej, jag gör det. Nej. Park. Jag vill bara gå på den enkla lösningen. Jag vill ha folk till område där jag tjänar pengar. It's all about the money. Jo, jag var minus. Damn. Det här hjälper ju inte. Vi gör så. Ett tag. Ja, då var det en traffic jam. Men det jag har fastnat på här är hur jag ska göra med järnvägen och vägen. Jag antar att jag ska ha en väg till hamnen. Jag hade för mig att en båt skulle skeppa ut. Men det kanske den inte kan göra när jag står sådär. Som spelar pipeline. Så jag är en så van stadsplanerare. Det är det snyggaste jag någonsin har gjort. Kanske, kanske inte. Jag kommer att tänka på spelet som jag uttalade A-Train till Amiga. Det kan lika gärna heta A-Train. Men det man byggde tåg och när man byggde förbindelse med tåg och följde en tidtabell och allt vad jag tyckte var kul. Det var många spel till Amiga som var bra. Jag hoppas att jag var upp flera av de spelen på min radar. Jag kan nämna att den där radarn är mycket friare nu också. Det handlar inte så mycket om vad slumpen ger mig, utan jag får upp en rad olika spel att välja mellan. Jag behöver verkligen den där friheten för att inte tröttna. Anledningen till den här fixa idén med att inte bara välja spelfritt är för att jag måste ha någonting att skriva om hela tiden också. Så jag måste göra en bra kombination som passar för mig. Men vart var jag i spelet nu? Jag vet faktiskt inte vad jag ska göra. Jag skulle kolla
var någonstans vi har ett högt markvärde. Okej, det är här nere. Kan man trycka och hamna där direkt eller? Kan jag? Så, där. Mitt i smeten där. Vad var det den där gjorde? Vad är det här? Barn? Population density. Jag förstår inte vad det betyder. Rate of growth, det är här. Är det då smart att sätta nöjesfältet där, eller är det smart att sätta där det inte växer? Står det någon info mer om det där? Nej, jag hade min info. To attract more, vad var det stod? To attract more. Nej, jag tror att det är, fan, jag kan ha fel, men jag tror att det är smart att bygga det någonstans där det är låg growth för att attract more people, om jag minns rätt. Men man vill ju ha ett snyggt område. Man kan inte bara slänga in det i ett industriområde liksom. Jaha, så att den där varierar lite då. Damn it. Jaha, men det... Ja, enligt det så borde jag ha... Jag kan ha det lika här. Eller här. Nej, hamnen. Ja, varför inte? Typ... Gröna Lundish. Ja. Nöjesfält nära hamnen, det är alltså nära vatten. Kanske på andra sidan här. Något där kanske. Bygga lite... Fortsätta med järnvägen. Har jag ett tåg som åker runt? Jag hade för mig att tåg kunde krocka och hålla på. Ja. Jo, men jag skulle ha... Om jag har... Nöjesfältet här. Och lite... En sån. Sån. Där kanske jag behöver industrier egentligen. En sån. Damn, jag börjar få ont om pengar. Jag kommer gå back. Jag kommer ha väg och grejer där. Ska se. Mer bostäder, mer skattebetalare i området. Inte så mycket. Men det här är bra. Jag går plus. Då ökar de direkt. Lite grann. Ska vi se. Vad var det jag tänkte nu? Lite bostäder här.
så. Och tänker att jag bygger ut med park där i parken. Så. Ja, så bygger jag den vid järnvägen. Det är som att jag inte ser vad jag gör. Tänker mig inte för. Byggde bostadshus precis vid järnvägen. Det är inte... Det känns inte rätt. Jag har inte riktigt råd då. Jag kanske ska bygga elledningen så att den når till huset där också. Jag har inte riktigt råd med fler misstag nu, känner jag. Befolkningen minskar. Eller? Ska vi se. Ja, den minskar. Damn it. Jag skulle byggt ett kasino istället. Kasino är mer min stil. Varför byggde jag inte det? Ja. Nu måste jag fundera på vad jag sysslar med egentligen. Måste ha vägar runt de här industrierna här också, gissar jag. Det ska hända något med dem. Snart har jag inga pengar kvar. Klassiska SimCity-fällan. Men varför går det inte ut någon båt? Ska inte göra det? Måste man ha två hamnar kanske? Om jag gör lite så här, vad händer? Vad gör hamnen ens? Kan jag... Så jag har för mig att man kunde liksom på något sätt trycka in sig på byggnaderna och, jag vet inte, döpa om dem och sånt. Jag kanske bara var till Amelia. Var det ens till det här? Det kanske inte var till det här. Det kanske var ett annat SimCity. Senare projektet att få järnvägen att gå ihop här. Jag gillar räta linjer. Jag bygger ut så att jag har nöjesfält som möjligt. 4 spänn. Nu ökar befolkningen. Jag har lust att spara bara för att se vad som händer när jag trycker på disaster, för jag vill ha in möjligheten. Jag gör helt enkelt så att jag savear den här. Går ut. Nej, går ut här.
mitt i allt så gör jag det här. Men jag ser... Ja. Jag vill ha möjligheten till dem. Betyder det nu att allt kommer slå in? Jag menar, det är lite töntigt med ett monster, men det känns så grundläggande för hela serien Sims. Alltså, ja, okej. Nej, det var så att allt inträffar. Eller? Ja, okej, allt inträffar. Så då var det. Då kör vi en load på den. Vad händer nu? Helen försvann för ett ögonblick. Vad hände? Det buggade ur. Nej, de har inte byggt upp husen. Är det mitt fel här? Jag måste bara kolla en grej. Måste bara kolla. Är det jag som... möjligheten till det. Jag skulle kunna öka hastigheten lite när det är så här, när jag har 4 spänn. Men samtidigt, ja, men nu har jag 100% och går plus ändå. Så att om jag sätter den på 95 så kan jag bygga mer än en järnvägsbit. Mass Transit, där står det. Jag har ju helt missat att det står. Det är ju... Så järnväg måste ju på något sätt förebygga traffic jam. Men jag behöver industrier. Nu behöver jag förstoringsröst för att ha koll på... Här är ju, jag tror att det är ett ganska bra område. Vill jag ha industrier där i så fall. Ska vi se, markvärde. Spelet laggar, det är bra när man har en så här sprillans C-meny dator liksom. Det är ganska lågt där, men det lär inte bli högre av att jag bygger industrier. Jag gör det. Jag behöver... Jag har ju inte råd än, ändå. Kanske nästa år. Nu har befolkningen ökat. Fler skattebetalare. Jag antar att man kan trixa med skatterna, sänka så att folk flyttar in och höja... Typ chockhöja. Eller något, jag vet inte. Men på något sätt kan man säkert göra något åt det. Vi kör lite snabbare game speed ett tag. Fortfarande inte tillräckligt snabbt. Har jag ens ställt in det? Ja, det har jag. Ja, jag kanske ska ha det så.
tag. Park, fortsätt med parkområden här så småningom. Det jag gillar med SimCity 2000 är att man kan välja, till exempel här skulle man kunna välja att ha ett mindre område av någonting liksom. Men jag kom aldrig in i SimCity 2000. Det blev för många parametrar redan där för mig. Ett spel i serien som jag älskade som bara försvann. Jävlar vad låg befolkning det blev nu. Nej, men ett spel som bara försvann, det var SimCity Societies. Det var riktigt bra tyckte jag, för att det var liksom... Man kom alltid framåt, det gillade jag. Och men det laggade som fan, för att man kunde aldrig bygga en hel stad, för att det tog för mycket ram eller någonting. Men det har helt försvunnit. Men jag älskar det här spelet. Varför sjunker befolkningen? Jag har inte commercial buildings. Damn. Det här var inte bra. Till banken och tigga om mer pengar kanske. Fattar att Fire Department needs funding. Men... hallå banken. Damn. Det är det här läget jag alltid hamnar i. Men jag kanske ska vänta ute och liksom... på det bästa. Det är typ så här långt jag kommer. Jag bygger en stad av den här storleken ungefär. Och sen är det kört. Men jag spelade under en helg när jag hyrde till Super Nintendo för länge sedan. På den tiden när man kunde göra det. Och då gick det riktigt bra. Det var så att jag var inte klar på långa vägar när jag skulle lämna tillbaka spelet efter 3 dagar. Och jag satt med det hela tiden. Men jag vet inte vad jag gjorde då som var annorlunda. Det var också att jag upptäckte just den här versionen som jag tyckte att det här var mycket bättre än den till Amiga. Här har vi Traffic Jam. Och ta bara helvete. Jaja, jag kan bara titta på när min stad går under nu. Men om det börjar brinna nu så är det ingenting jag kan göra. liksom. Men det kanske är det jag får göra. Bara inte befolkningen sjunker nu. Just det, det var industri jag skulle bygga här. När jag får råd. Jag kunde inte jämnat ut polis och fire department fonden, utan jag var tvungen att bara sänka den på fire department. Okej. Okay.
typ så. Och det är så retligt när vägarna går sönder. Om man inte har typ en spänn att... I och för sig jag behöver... Ja, vi gör så. Käften, jag vill inte veta något om frequent traffic jam. Kanske ska jag göra så att jag spelar spelet fram till år 2018. Så får vi se hur långt jag har kommit. Det är lika bra att jag har den här speeden om jag får in pengar i den här takten. Det blir inte mycket gameplay, men på något sätt gillar jag ändå. Det är som att den stad man har byggt i SimCity, den lever på något sätt. Man har skapat det och det frodas och byggs och håller på. Men jag ser att det händer inte så mycket här till exempel. Nu går befolkningen ner igen. Kanske jag ska sänka skatterna ner till 7% ändå. Prova det ett år. Vad gnäller de om? Housing costs. Taxis är ändå den andra. Där jag provar det. Se vad som händer. Kan folk börja flytta in snabbt? Varför sjunker det? Varför flyttar de ut? Alltså, hur kan 7000 pers flytta ut på ett år? Vad är det som händer? Det är som... det är katastrof. Typ, det ser inte ut att hända så mycket, men jag sitter nästan och svettas för att jag vill ha in resultat i kassan nu. Jag vet inte hur jag ska lösa det liksom, men jag vill bara ha in skattepengar. Bra, det fortsätter öka. Okej, bra. Plus. Jag går plus lite grann. Om jag inte hade haft mitt lån så hade jag kunnat långsamt bygga upp för 500 spänn. Då hade jag inte haft min hamn som jag har tjänat så jävla mycket på. Varför skulle jag bygga den där hamnen? Alltså det är bara idiotiskt. Den tillför ju ingenting liksom. Vad jag vet. Nu antar jag att det är demand på bostäder. De här staplarna, jag kommer aldrig förstå om det är nu gissar jag ändå att det är bostäder trots allt som krävs.
Så jag sätter en där. Det kan lika gärna vara industrier som krävs. Det har jag ingen aning om. Men det är inga problem med employment. Det är ingen som klagar på det. Eller ingen. Nej, det är det inte. Det är det inte. Så då är det så det funkar, får jag gissa. Pollution crime. Jag måste så småningom ha råd med ytterligare en polisstation. Och att skattepengar går till polisen. 90% i alla fall. Det är mycket ett waiting game. Det är liksom det är som att det är i början allting händer. Och sen väntar man bara på sina slantar. Men varför? Det är ju lite overkligt att det flyttar ut liksom 4000 pers på ett år. Jag menar, det är ju inte som att det är en härdsmälta här eller någon miljökatastrof eller något än. Aj då. Ja. Både fire och police department needs funding. Det är 1915 minns vi som året som var kärvt för polis och brandkårsväsende. Det var en jobbig tid för dem. Som låter så där. Den här typen. Ja, det är en båt som glider runt. Kan vi titta på den och se vad den håller på med? Nej. Jag har klockan här. Jag ska upp och jobba imorgon. Klockan 4:20 ska jag upp. Efter ett par glas vin. Det låter jättebra. Till mitt... jag viskar lite mer förresten på grund av att barnen sover. Men... ja, jag ska upp till mitt brödjobb. Och sen iklär jag mig i rollen som gamer. Fram till typ jag sover 5 timmar per natt. För det är så jävla viktigt för mig att spela SimCity. Nej, att spela överhuvudtaget är viktigt för mig. Nu har befolkningen ökat.
kan vara att jag har tänkt fel, att jag behöver mer industrier ändå. Att det är det som är grejen. Jag kanske ska ta och kolla lite i manualen innan nästa gameplay. Bara kolla vad som händer, hur högt upp jag kommer. Okej. Så, och Crime Very High, jag har ju just gett lön till mina poliser. För de fan skärpa sig. Nej, men mer industrier verkar jag inte behöva, för att det, alltså, det finns så här tomma spöklokaler här. Och finns det sådana bostäder? Inte vad jag ser någonstans. Här borta har ju värdet väldigt högt. Varför bygger jag inga bostäder här? Det måste jag göra. Det är här jag ska bygga bostäder. Ja, genom Fire Department. Oh ja. Och så lite park och grejer här, vet du. Här runt om, och så bostad. Så en stor jävla stugkoloni här uppe, det blir skitbra. Jag vet inte vilken karaktär jag gick in i där. Men det är så jag ska göra hur som helst. Ja, men nu sjunker det igen. Det är som att befolkningen sjunker varannat år. Trots det så bygger man. Ja, det är bra. Flytta in. Flytta in. Jag behöver en befolkning på uppåt 20 000. Men menar de att det får plats typ 4000 pers i ett bostadsområde? Fattar hur trångt de bor. Nu behöver de, okej, men då är det så, då behöver de industri nu. Men har de byggt upp här då? Varför bygger de inte upp här om det är något annat problem? Det är något annat problem här. Det är någonting med crime eller någonting. De gillar inte området. Det är lågt värde. Det är hög kriminalitet, och det är det även där uppe vid hamnen. Okej. Så om jag river... Men jag har ju för fan en police department här. Precis här. Vad är grejen? Får bygga en police department uppe vid hamnen. Nära arenan. Bra, det har jag råd med. Tror jag. Kostar de, kanske kostar 500. Ja, det gör de. Jag får spara in. Jag spara ett år till. Drygt. Jag ska bara spela i 101 år till i speltid. Undrar om jag kommer palla det. Det är ofta jag sätter så här mål, och sen blir det inte så mycket av det.
Men jag har alltid varit nyfiken på de här scenarierna också. Jag har aldrig spelat riktigt något scenario i SimCity. Därför att det är en sak att liksom bygga sin egen stad, för man lär känna den. Jag vet till exempel att jag har min hamn här och jag har arenan nära där. Jag har mitt kraftverk här nere. Industrier, och så har jag värdefull mark här med en bank. Liksom. Alltså jag har mer koll. Jag typ ska spela, säg, San Francisco eller något annat scenario. Då vet jag plötsligt inte vad någonting är. Det är det att jag har provat någon gång, men det är som att jag har tappat intresset, för att jag har ingen övergripande koll alls. Men jag måste spara snart och gå och lägga mig. Så att jag orkar gå upp imorgon. Ja, det gör jag ändå, men jag vill inte stå och sova på jobbet. Å andra sidan, om jag står och sover på jobbet så går dagen snabbare. Det känns som att det händer saker med industrierna här. Men det händer ingenting här. Det är lågt markvärde. Hur får man upp det då? Parker? Ska jag riva en sån kanske? Bygga lite park runt där. Jag gör det. Bara för att se om det hjälper. Kanske inte har någon omedelbar effekt, men värt att kolla. Det är crime, men markvärdet då? Jag minns ju inte vad det låg på, men det är ju minimum ändå. Vad kan man göra för att få upp värdet? Okej, vi får ta ett riskår. Och så har jag inte råd med el. Har jag, då kan jag bygga upp den så länge. Det är skog i vägen. Har jag. Sätter den där. Det är samtidigt i det här stilla sittandet som någon nyfikenhet väcks. Alltså, jag vill ändå tro att det kommer gå bra. Men självklart är jag har jag tagit vatten över huvudet. Det är det här. Jag skulle behöva ytterligare en svårighetsgrad enklare än vad det är redan.
Police Departments need funding. Okej, men ni får vänta på det. Jag måste först försörja er med el. Sen kan vi börja snacka vad kostar. Man kan inte se vad det kostar heller. Den här musiken kan ju inte vara jobbig heller att höra. Eller i typ... Kan man stänga av den? Det tror jag man kan. Det kommer jag på efter över en och en halv timmas gameplay. Gud vad skönt. Det kändes riktigt bra det där. Samtidigt saknar jag musiken nu när den inte är kvar. Jag har blivit helt hjärntvättad av den. Nej, men den hör till. Den hör till. Man får liksom på ett sätt skylla sig själv om man spelar det här spelet. Okej. Okay. Jag vill bara ha el. 10 spänn kanske jag behöver för det. Byggnad till. Snart borde mitt kraftverk inte fixa mer. Och vad är det där jag vill ändå se? Det var... Okej, så att det är det fetaste man kan ha. Stort shopping mall. Då vill man ju gärna ha bostäder runt där. Varför gör de inget högre av bostäderna? Man vill, eller jag vill ha det lite som i Civilization 5, att eller i vilket Civilization som helst, att ju mer man håller på med ekonomi, desto mindre koll får man, desto mer rullar det. Samtidigt vill jag ju inte ha ett spel där man bara kan bygga hur som helst, men det skulle inte vara... Jag vet inte, det skulle vara kanske mer... Att man hade mer... Varför flyttar alla ut? Att man hade mer fokus på att ordna med katastrofer och sånt. Nu sitter jag och gäspar i micken. Då är det är tecken på att det är dags för mig att spara här snart. Jag har bara så svårt att släppa den när jag väl har börjat. Jag försöker köra färdigt det här året. Och hoppas på någonting bra nu då. När jag har väldigt låg befolkning.
Jag tror att jag sparar nu. Så kör jag ifrån det här läget. Så gör jag. Frustrerande för den som är väldigt bra på det här spelet, tror jag. Men så får det vara. Jag gillar det fortfarande, alltså det är ju ändå... Jag vet inte varför det är så mesmerizing, men det är någonting med det. Men ja, fortsättning följer. Tack för att du tittade.